Cayenne Turbo Coupé GT. Jag bad dig säga det för jag orkar inte säga namnet själv. Det är 150 mil långt. Och så trycker man på den här så blir det sportrespons i 20 sekunder. Ja! Du tryckte och sen tog det 2 Ja, faktiskt. Nej, du. Nej, den här supersportheten som finns i elbilen. Ja, men gör inte det här till en el mot... Nej, i helvete heller. Jag säger att det kommer... Då ska man ha elbil. Nej. Jo, det ska man ha. Skitsnack. Det är ingen snack om den saken. Det är jobbigt alltså. Vad är det vi gör den där för någonting? Skit i det du. Titta på vägen för fan. Ja. Åh, herrejävlar! Bastard alltså. Den går som fan på bana, men ingen kommer köra den på bana. Trösklar och grejer för att köra i terräng, men ingen kommer köra i terräng. Man har en låg bil som är snabb på en gång. Din logik, den är så fel. Nej, håll med om att jag har rätt logik. Nej, du har inte rätt logik. Välkomna till Gotland ännu en gång och Förnuft och känsla med Alrik Söderlind och Peder Karlsson. Och vi står framför en bil som faktiskt var med på pressvisningen. Ja, Porsche Cayenne. 2002. Vi ska köra den här 2002 här nu då. Ja, det är tillbaka till dåtiden. Tillbaka till framtiden. Ja, för nej, vet du vad? Allting startade. Ja, men jag tycker det är därför Porsche är en av världens mest framgångsrika företag. Kan du komma över till rätt? Det är på grund av den här bilen. Ja. Toppen. Ja. Men det är inte den vi ska köra. Det är den här vi ska köra. Okay. Vad heter den här? Cayenne Turbo Coupé GT. Jag bad dig säga det för jag orkar inte säga namnet själv. Det är 150 mil långt. Ja. Vad heter den igen? Cayenne Coupé Turbo GT. Alltså det är den snabbaste förstås, Cayenne någonsin. Snabbaste V8 som Porsche tillverkar just nu, är starkaste förstås. Snabbaste SUVen på ringen. Ja, världens snabbaste SUV på ringen. Ja. Men det är skojigt med den här bilen. Alltså, för samma pengar som du kan köpa den här kan du köpa en vanlig Cayenne och en vanlig 911. Ja. Sug på den. Behöver man den här supersnabba 640 hästars varianten? Det är klart man behöver. Ja, eller behöver man 2 andra? Alltså, behöver man en hög bil som man har gjort allt man kan för att göra den snabb? Eller kan man inte bara ha en låg bil som är snabb på en gång? Ja, men din logik, den är så fel. Nej, håll med om att jag har rätt logik. Nej, du har inte rätt logik. Vi ska testa den här. Det här är en värsting. Det är precis mitt segment. Därför kommer mina åsikter vara lite mera viktiga idag än dina, har jag en känsla av. Jag kommer off-peak, men... Vet du vad jag tycker först och främst? Nej. Jag tycker att fronten är skittråkig. Jämför med den eller jämför med vad? Nej, alltså, jag tycker att de andra varumärkena lyckas få till mycket aggressivare frontar än vad Porsche gör. Den här ser tam ut framifrån. Ja, alltså den ser inte så speciell ut som den är. Nej, exakt. Den har ju, och det stör mig lite. Alltså, och vet du vad jag stör mig på mer? Ja, jag vet det. Det här jävla ögat. Kompasset där, eller vad det är. Som andra varumärken också lyckas få till och dölja jättebra. Och här är en extra kamera och här är en radar. Och det här är väl för... Nej, men varför kan de inte göra sånt där lite bättre? Ja, det går ju att täcka de här. Och sen så blir det bättre, tror jag också. För här kommer det packas massa snö och grejer. Ja. Alltså, nej, jag är inte helt... Jag är lite förbannad nästan. Och den här vingen, det finns alltså mycket aerodynamiska finesser. Ja. Så att man kan öka och minska aerodynamiken, eller luftmotståndet och in med kylning och så vidare. Ja. Jag tycker de här fälgarna är fantastiskt snygga. De är skitballa. Det är någon färgeffekt på dem som är jätteskum. De är blåa fast de är balla. De är skitsnygga. Vad tycker du om det här då? Det tycker jag ser för jävligt ut. Det tycker jag ser ut som en XC70 Cross Country. Eller Kia Niro kanske. Ja. Varför har man det på en bil för 2 miljoner? Alltså, det är konstigt med den här bilen, för den ska ju vara världens snabbaste bil på bana, men sen ska den vara lite offroad också. Så kan man göra allting. Ja, nej, jag gillar inte det. Det här är alltså bilen som ska kunna precis allting. Smacka iväg på grusvägar, köra världens snabbaste varv. Det här gör att du bara kan köpa den här bilen i svart, så att du får allting svart. För det här ser inte klokt ut, tycker jag. Tralalala. Om vi ska säga något som är positivt istället då. Den här röven är ashård. Ja, det är mjukt, den är spolformad, den är aerodynamisk. Ja, men kolla på den. Den är stenhård alltså. Centrumpiper, titan. Den här vingen, den är ball som fan. Och den här åker upp och sen så kan den maximalt ge 40 kilo extra marktryck. Ja. Så det är aerodynamik. Det som jag tycker de har gjort lite knasigt. Den här vingen är snygg tycker jag. Det är att när den här vingen åker upp så ser det ut som man har glömt bakluckan öppen bara. Det ser inte ballt ut liksom. Det är säkert jättebra, funktionellt.
Men det ser ut som att man liksom, okej, nu ska jag till brädgården och köpa brädor så jag lämnar bakluckan öppen. Ja, den ser... Alltså det är lite Porsche. De gör ju saker som ska vara funktionella och inte bara flashiga. Men röven är snygg i alla fall. Bakdelen är väldigt snygg. Och snyggt bra avgassystem som är lättare än tidigare och ingen centrumburk och så vidare. Ner så jäkla mycket tid för att göra en jättebra dynamisk akter med kolfiber och grejer, diffusor. Och så går man runt och kollar på den här skärmbreddaren som pratar grus. Ja. Alltså det här är, och det här också. Det här är racerbana. Här är racerbil, här är bajs, här är balt. Och här är fånigt. Exakt, de här är grusgrejer. Och här tröskeln. Vad vill man ha? Ska man köra bilen på grusbana eller på Det är ingen som kommer köra den här i terrängen. Nej, det kommer inte. Och kommer någon köra den på bana då? Alltså, Nej. På riktigt? Nej. Man köper den för att man vet att den är snabbast på banan. Men man får inte köra den där. Nej, exakt. Vi har så rätt. Den är inte supercool. Alltså det är inte så här så att man, som man gör på en sån här bil, att man fäller upp vingen fast man inte behöver det. Nej, den är ju fulare med vingen uppe. Ja, den är faktiskt det. Den är mycket snyggare med vingen nere. Man förstår inte hur aerodynamiken funkar heller. Nej, men det behöver vi inte förstå. Det är säkert någon på Porsche som fattar det. Jo, det är men klart. den är inte snygg. Den är inte snygg. Nej, den ser eftermonterad ut eller Ja. något. Jag vet inte. Det är en transformerbil, bara trycker dit biten. Ja, nej. 594 liter. 594 liter får man in här. Det är 151 liter mindre än i en vanlig Cayenne. Här är nivåreglering tror jag. Ja, det är luftfjädring som har blivit mycket, mycket styvare än tidigare. Kan man ha dragkrok idag? Kan man ha dragkrok? Det vet jag inte. Nej, det är klart man inte kan. Det är en massa avgasrör och skit. Nej, det är klart man inte kan. Nej, det går Dum inte. fråga. Det fattar väl vem som helst. Ja, så. Vet du hur stor en pizza måste vara för att vara godkänd som pizza? I centimeter? 38. 35, ja. Och den här är 44. Alltså... Ja, men nu är inte det här en pizza. Det är en broms. Det sa jag inte heller. Det är ett rejält bromsok i alla fall, det kan man lugnt säga. Ja, och skiva också. Ja. Och sen så har man också gjort lite negativ camber på den här. Det är mera 0,45 grader extra. Vet du vad det betyder? Vad är negativ camber? Det är att däcket ligger i marken mer när man kör svänger. Det är liksom så tiltat inåt. Ja, det är toppen. Så är det gjort för att få bättre kurvgrepp. Och så sitter det Corsa-däck på standard. Exakt. Det här vilket är lite knäppt också kan jag tycka. Det är mer jag ser det mer som en gimmick än någonting annat. Ja, det är att det ska sitta Corsa-däck för den här bilen. Jo, alla däck är specialutvecklade till någon bil. Men Corsa-däck är ju liksom ett bandäck. Vilket är lite så här... Man undrar hur det är när det spöregnar och sådär. Ja, men exakt. Ja, skit i det nu. Det är torque vectoring och det är bakaxelstyrning. Man har alltså jobbat jättemycket med chassit med den här bilen. För att den är styvare. Och 17 mm lägre än en vanlig Cayenne är bilen. Så den ligger ju lägre. Man vill ha ner tyngdpunkten för att kunna köra fort på banan, men inte fort offroad förstås. Nu ska vi se på motorn. Det här är ju meningslöst att titta på. Sluta nu. Jag kollar telefonen så länge. Inga mejl. Hej. Ska vi se. Oj. Det rullar så hårt. Jag behöver inte vara med i bild. Jag kan berätta så kan du titta. Jo. Jag ska läsa helt gärna här. Ska jag titta? Gud vad spännande. Titta nu. Alltså det här är 90 hästar extra mot den vanliga Cayenne Turbon. Och man har ju trimmat i typ allting. Nya ventiler och vevaxlar och insprutningar och turboaggregat och insug och intercooler. Liksom. Så när Porsche gör någonting så gör man det hela vägen. Man trycker inte bara upp turbotrycket och säger att nu går det lite fortare. Utan man jobbar ju. Det gillar jag. Ja, kul. Får jag stänga den här nu? Gör det. Den här lilla extra kolfibergrunkan var jävligt cool. Och så är det kolfibertak, Alrik. Ja, det är också bra för att få ner tyngdpunkten. Bra, Alrik! Du kan dina grejer. Det är ingen vindrutetorkare bak. Det kanske inte behövs. Nej, det behövs inte. Här är vi kolfiber också på överdelen av backspegeln. Här kan man ladda telefonen säkert. Ja. Eller något, inte vet jag. Här är mugholder. Du är duktig, du kan det. Här är... det är ingen tredje sittplats, nej. Jättefin display här. Väldigt snyggt. Det ser för de som sitter här bak. Vad har vi här? Modern USB. Mini-USB. Ja. Och man kan röka. Nej, man kan inte alls röka. Men den var tom. Man kan koppla in en sladd. Men man kan inte röka. Eller man kan ju ha en egen tändare med sig såklart. Alltså, jag sitter riktigt bra i det här baksätet. Ja. Som också går att luta lite grann.
Och så här till exempel. Ja, jättefint. Om man kör banan kanske åka med i banan så är det bra. Så här, det sitter man så här. Sitter man så då? Ja. Det är rymligt och man är bra lårstöd. Mycket... Trots att det är en kupé så är det väldigt mycket... Ja. Jättefint tak. Ja, kul. Snygga stolar. Kan vi ut och åka istället nu? Vi ska ut och åka. Bra, tack. Och så trycker man på den här så blir det sportrespons i 20 sekunder. Du kör med rätt växel känner jag. Ja, men jag kör på Sport Plus alltså. Ja. Det är en sportig bil, då kör vi Sport Plus. 20 sekunders extra. Ja, jag ska testa den sen. Ja. Ska vi köra på banan tror jag. Men kände du vilken seg gång du tryckte och sen tog det 2 Ja, faktiskt. Vad var det för dig? Den vill inte växla ner. Det var lustigt. Jag tror den varvar till 6-8 den här. 6-8, ja det gör den. Det har du helt rätt i. Ja. Och G-force-mätaren tar jag fram här nu. För nu ska vi ut på landsvägen. Nu kommer det gå G så här. Vi ska åka till Snäck om 1 kilometer. Vi ska åka till Kallis och Pattaya. Det är rätt bil faktiskt tror jag. Tror inte det? Om man är fler än 2 i alla fall. Nu lägger jag mig i 30. 25 km i timmen. Ja. Klara. Så det tog 2 sekunder innan han vaknade till. Ja, faktiskt. Han låg och sov i 2 sekunder. Ja, det gjorde den. Ja, nu kör vi 25 igen och så trycker vi på boosten. Du kanske ska ha sportläget i? Ja, men jag har superduper sport alltså. Okay. Nu lägger jag mig 25 igen. Klara. Jag trycker in turbo-respons super. Klara. Det var ingen skillnad. Snyggt. Ja, den växlar ju fantastiskt. Men den tog alldeles för lång tid på sig att sitter ju och sover. Dra iväg. Nu är det manuellt läge. Blir det bättre då? Och måste jag börja växla själv? Ja, det kanske du ska. Är jag mogen för det? Vi provar. Om vi går ner på ettan och så 30 och sen ser vad som händer nu på... Nu ligger vi i rätt växel. Nu lägger vi oss i 25 igen. Ska vi ha lite mindre musik? Så, stänger man musiken. Nu lägger jag mig på 25 igen. Ja. Ettan. Nej. 3,1 till 100 ska den. 3,1? Ja, det är snabbt för en SUV. Alltså, dra åt helvete. Vet du vad den har toppfart? Flera hundra. Ja, faktiskt. Hur många? Den borde göra 300 utan vidare. 300 blås? Ja. Alltså, det var inte länge sedan en supersportbil kan 300. Nej, det är faktiskt lite stört alltså. Det här är en SUV. Det är faktiskt lite stört. Ja. Du, jag tänker koppla ur det här supersportläget och sätta den på normalish. Individual, normal, sport, individual. Normal. Så. Ja. Nu sitter vi här. De har ju trimmat... Porsche Cayenne, Turbo, GT, Coupé. De är inte blyga för att sätta helt orimliga namn på sina bilar. Världens längsta namn. Alltså, å andra sidan är det ett namn så man förstår vad det är. Ja, jo, det är sant. Jag gillar Sportturismon. Ja. Jag tycker den är nice. Den är snygg. Men den här var snygg också. Ja. Och den känns tight. Gör den? Ja, alltså den känns tight. Den känns som en sportbil när man kör den. Alltså mycket mer än vanlig. Interiören känns väldigt påkostad med Alcantara. Jättesnyggt tak. Det är kolfiber på utsidan. Har man ju det kaxigt, eller ska man tycka att det är fånigt med den där? Båda delarna. Ja. Jag behöver ju för sig det där, för jag ofta när jag kör drift så har jag lite problem att hitta tillbaks till centrumläget. Ja. Så jag kör ut i skogen. Då kan du kolla på ratten. Jag kör ut i skogen och då kan man kolla på ratten och då... Men vi ska se om det går att drifta med den här. Det är inte säkert. Jo, det tror jag. Det är klart den gör. Ja! Det är klart den gör. Hur mycket back och front power? Det ställs ju automatiskt fram och tillbaka. Individual? Ja. Okay. Och så är det torque vectoring på... Sen kan liksom ge det extra kraften den behöver. Den har aktiva kränghämmare. Den har jätteseriöst chassi. Den svänger med bakhjulen. Ja, de har ju liksom gjort allting de kan göra för att den här bilen ska vara snabb på bana. Och det undrar man, behöver man en sån här superhög? Nej. Som Helt ärligt så är det så. Det är många som kör typ en turbo på bana. Men det är ingen jävel som åker omkring med en SUV på bana. 3 varv, sen är man liksom, ja nu, det var ju kul. Du vet. Ja, alltså det här är samma pris som en Porsche 911 Turbo. Ja. 2 80 kostar den här. Men det betyder inte att den här är mindre prisvärd än den. Snarare nästan tvärtom. Men jag skulle ju inte ta ut den på
alltså, om jag köpte den så bara, jo men jag köper den här för att jag kan köra bana med den också. Det är ju ingen jävel som tänker så. Nej, men det är ju skitlöjligt. De lägger ner jättemycket. 7:38,9 har gått runt ringen. Det är världens snabbaste SUV runt ringen. Alltså det är samma härad som en Ferrari 458. När den är kom. Det sant? Ja, eller 997 Turbo. Samma tider med en alltså 2,3 ton stor jäkla SUV. Ja, det är lite stört. Alltså det är någonstans så, de vill i alla fall få det framstå som att de har liksom lurat fysiken här med att jag har en hög... Men andra men hur snabb är Urusen runt ringen då? Har de kört den? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men det här är världens snabbaste... Är den här snabbare än Urusen? Ja, det här är världens snabbaste. Fan, då blir jag lite besviken nästan. Ja. Jag gillar Urusen. Ja. Jag har ju haft en Urus, så att det här är lite mer en bil i min, så att säga, där min expertis kommer in lite mer än din kanske. Vi får väl se. Ja. Det här är liksom mitt område lite grann. Du kan det stekiga. Du skulle kunna ta ett steg tillbaka idag och låta mig, så att säga... Du kan det stekiga. Ja, jag kan det. Ja, jag kan det ganska bra. SUV-grejen, stek-SUV-grejen. Ja. Det är min grej, faktiskt. Ja, det är din grej. Och varför? Du, jag googlade gärna och såg jag, varför köper folk SUV-kupéer? Ja. Så hittade jag har ju en sån kupé. Ja, så var det så här enligt en undersökning. Den som köper SUV-kupéer, de är några år yngre än de vanliga köparna, är du glad där, av SUVar. Ja. De har alltså lägre genomsnittsålder och då ger varumärket blir mer värt. Om någon anledning så vill ju alla varumärken att man ska ha unga kunder. Det är bättre än gamla. Ja. Man ser bilen som en förlängning av sig själv. Jag spillde lite. Ungefär som en dataspelsmänniska har sin avatar, så ser man det här som en förlängning av sig själv. Och men gör man inte alltid det med bilar? Är det ju de som köper SUV-kupéer som gör? Tydligen, ännu mera. Okay. Så ser jag ju alla mina bilar. Det är därför inte jag vill ha en bil som jag inte känner att jag kan stå för. Man vill visa upp sin succé. Sin succé? Ja, det var töntigt. Det var liksom konklusionen av varför man har en sämre... Jag tänker köra om den här husbilen här nu. Och då trycker jag på... Nej, det kommer stå lastbil. Nej, jag är försiktig i trafiken, det ska du veta. Men jag trycker på extra turboknappen här nu. Okay. Smack! Det tar ett tag innan den vaknar till liv. Alltså jag hade väntat mig mera spark i arslet. Ja, whiplash. Jag hör vad du säger. Sportrespons. Nej, jag drog på en sportrespons. Det är lite som, vad heter det där i Formel 1? Nej, de har... Nej, Indycar. Nej, i Indycar har de det här extra, vad det nu heter. Boost-läget. Ja, precis. Ja. Gissa vilken modell som är Porsches mest sålda i fjol? Macan, tror jag. Cayenne så är det mer än Macan? Ja. Det trodde jag fan inte. Nej. Så sägs det i alla fall. Det blir jag mig nästan lite glad. Röven är ascool, men fronten är tam. Jag håller med om att den tycker jag. Den hade de kunnat gjort mycket poppigare. Då har de byggt om den, men de har gjort det för att den ska vara, som alltid med Porsche, det ska vara extremt effektivt. Det ska inte vara design, och de är kanske lite för mycket åt det hållet. Ja, den hade de gott kunnat blåsa på lite mer. Okej, nu vill jag ha en sån här boost igen. Jag vill att den ska visa liksom, om man ligger och cruisar på vägen och sen ska vi göra en riktigt schysst omkörning. Ett ögonblick. Kör bara en kickdown egentligen, för då tar det en dag liksom bara. Nu vill jag få en kickdown. Jag vill känna, alltså känner du, det är 2 sekunder innan någonting händer. Ja. Och det är inte okej i en supersportbil, tycker jag. Nej, jag kan nog hålla med dig. Alltså, responsen är inte superduper toppen. Så när vi satt i Taycan... Ändå har den en extra sportrespons-button. Och det ger ingenting. Men när vi satt i Taycan... Det är som att det liksom... Den vill liksom inte växla ner heller riktigt. Nej, det är som att motorn också växlar. Liksom. Örn kommer igång. Jag håller med. Taycan, det här är inte det mest responsiva vi har kört. Nej. Hepp-hepp-fadrullarna i sportrespons, smack. Det är fortfarande en tvekan. Det är en tvekan. Jag vet inte om den vill vara med. Nej. Så när vi satt i Taycan Turbo S, då flög jag så här in i... Alltså, och den här supersportheten som finns i elbilar. Ja, men gör inte det här till en elmotor. Nej, i helvete heller. Jag säger att det kommer...
Det kommer när man kan el nästa år, tror jag. Jo, det gör det visst det. Och det kanske det gör. Men du kan inte göra det här till en el mot... Du får väl... Responsen är väl... Du har väl kört andra bensinbilar med annorlunda respons? Ja, det har jag. Ja. Som är bättre än det här också. Ja, men exakt. Ja, så gör det inte till en att bara allting överglänsas av dina jävla elbilar. Jag har aldrig åkt i en förbränningsmotorbil som har haft lika bra respons som en elbil. Det finns inte. Det kommer aldrig finnas. Nej, men... Det är liksom... Om man gillar liksom den här superintima körupplevelsen, att man är så nära så att allting du gör med gaspedalen responderar millisekunder, då ska man ha elbil. Nej. Jo, det ska man ha. Skitsnack. Det är ingen snack om den saken. Det är skitsnack det du säger. Nej, det är bara trams. Nej, säg tvärtom då. Vill du ha lagg? Ja, men snälla du, det är skillnad på lagg och Nej. Jo, det är det visst det. Då, berätta. Alltså det finns ju andra bilar som du får känna en mycket mer direkt känsla med än vad du gör med den här bilen. Ja. Jag tror att den här känns oresponsiv för att det är en stor, bekväm, tung bil. Ja. Och att det är därför den känns mindre responsiv än jag tror farten... Men vänta, lyssna nu då. Jag tror farten som utvecklas av att man trycker på gasen är alldeles fantastisk. Jag tror bara att responsiviteten känns mindre för att bilen är stor och tung. Det tror jag visst. Det tar ju 2 sekunder innan den vaknar till liv. Den ligger och sover en V8. Ja, men det gör ju inte alla V8. Nej, men den här. Ja, den här gör det. Ja. Men säg inte förbränning mot el, för då slänger jag ut genom fönstret. Ja, försök du. Jag har dubbla... Försök. Jag har dubbla så handdagar. Äggpackeri åker vi förbi här. Det är faktiskt sant. Jag skiter i vad du säger, för jag börjar bli hungrig. Ja, du förnekar fakta. Nej, jag förnekar inte fakta. Jag är inte alls förnekare. Accelerationsförnekare. Nej, jag är inte alls accelerationsförnekare. Eller reaktions... Och ställer du den här bredvid en Taycan? Ja. Vad gör en Taycan 0-100 på då? Runt 3 sekunder. Ja, och den här också. Samma. Ja. Men det... Och där har du ju siffror. Sen din här jävla upplevda känslan av att det är en annan sak. Ska vi svänga? Fast den här rör sig... Ska vi aldrig svänga? Någon gång ska vi svänga. Men... Jävlar vad hungrig jag blev. Nej, men den kommer inte röra sig för den rör sig och då börjar tidtagningen ta tid. Men här när man ligger och kör så kommer den inte igång för en stund, men elbilen... Ja, men ta då min Aventador till exempel, som inte har så förfärligt mycket mer hästkrafter än vad den här har. Nej. Det är ju faktiskt bara typ 50 hästars skillnad, vilket är helt stört. Den är ju så responsiv så att det är obehagligt. För där sitter man så här, om jag hade gjort sådär med min Aventador, tryckt ner gasen i botten, titta nu. Jag hinner typ trycka ner gasen i botten och släppa den utan att det händer någonting. Hade jag gjort det på min Aventador, då hade den hoppat iväg. Så det är skillnad på bilar och bilar. Ja, absolut. Men fortfarande elbilarna är mer respons. Vi står här med ett par Casio-klockor. G-Shock. En silver och en roséguld. De är inte till oss, de är till er. Exakt. Vi ska faktiskt försöka få er att skicka in en motivering på varför ni vill ha den här klockan och varför den hör ihop med Porsche Cayenne Turbo GT. Vad är deras gemensamma nämnare? Vad har de ihop? Ja. Vad är det som förbinder klockan och bilen? Det mejlar man till alrik@automotorsport.se och skriver G-Shock i ämnesraden. Den här är värd 6,5. Och den här lite finare som jag håller i, nej den är inte finare, det är smaksak. 6.995 kronor. In med era motiveringar till varför ni tycker den här klockan hör ihop med den här bilen. Och ha en chans att vinna en fantastisk klocka för 7000 spänn. Det är väl inte så illa? Nej, och sen så kommer det stå här, senaste datumet ni får tävla kommer stå här uppe. Ja. Lycka till! Yes. Här har vi kört förr, det här kan vi. Kör inte så jävla nära honom, då kommer han ju bara bli irriterad. Oj, nu kom någonting på golvet här. Gjorde det? Min telefon. Ja. Det vill jag ta. Köpa får vi ta det sen. Där. Ja, då fick jag den. Fick jag den huvudvärken. Jag tycker att det här går för fort. Och nu ligger han på uppvärmningsvarven. Ja. Before you reach the gate, apply the brakes. Säger han någonting? Han säger att du ska köra så jävla sakta som du bara kan. Och jag var väldigt mycket understyrt, eller vad ska jag kalla det? Nu är vi på ny mark. Och ny asfalt. Herregud.
Och alldeles svart där. Den är my god! den är så bred och häftig den är. Ja. Ja, fokusera på körningen nu. Ja. Ner för backen. Du, den här muren är inte att leka med. Fy fan vilket sug i magen. Det där var inte alls skönt. Det var lite skuttigt. Ja. Det bromsar vi. Usch, fy fan. Jag hör ju inte ett piss vad han säger. Det är ju jag heller. Fan, sitter jag och håller den här en sekund för. Den är bred och fin. Och nu kommer hoppet snart. Nu kommer hoppet. Okay. Lägg inte för nära honom där nu. Fy fan vad obehagligt. Ja, det går ändå. Fuck. Och vad lång den är. Alltså, och den är så mycket upp och ner. Det är som att den är i naturen. Jag hör ju inte ett piss. Han kan ju prata ihjäl sig den där jäveln. Den här kurvan som man skulle komma... Det var här och alla hade kört av. Nej, strax. Ja just det, var efter velodromen. Nu kommer den här jävla som en banking här. Fy. Det var här, snart åker alla av. Ja. Det är då du går på som hårdast. Jag måste hänga med honom. Nej, det måste du inte alls. Det här är så jävla nice. Det är så jävla kul att sitta med. Hur går det att filma då? Ja, men jag kör ju bara med honom. Ja, men skyll inte på honom. Han kan ju för fan köra bil. Kan inte jag det då? Nej, jag börjar... Helvete. Vadå? Nu är det taskig här. Och det flyger däckbitar. Och... Det är för honom, inte för mig. Den är tung känner man, men den har en jäkla bra traction. Och styrningen är... Alltså, är tung. Oj. Jag driftar lite grann. Så det ligger på full acceleration genom en jävla kurva. Ja, jag måste ju hänga med honom annars. Han har ju 911. Va? Han har ju 911, det är fuskigt här. Ja, jo, det är bara det som skiljer det åt säkerligen. Ja, absolut. Den här kurvan kan man komma i alldeles mycket hastigt in i. Ja. Nu är det full gas här. Nej. Det är det visst. Ja, men nu får du skärpa. Oj, vad det guppar. Nu är det full gas hela vägen. Jävlar, nu blir det svindel i huvudet. Ja, men nu tar du det lugnt. Det är full gas hela vägen. Ja. Rycker inte för mycket. Nej, jag rycker ingenting alls. Nej, det är full gas hela vägen. riktigt. Ja, men nu lugnar du ner dig. Sådär. Helvetes jävlar. Alltså det svindlar lite grann. Jo, men bara för att han kör full gas så behöver faktiskt inte du göra det. Okej. Nu siktar vi in oss på guppet. Ja, nu ska vi hoppa. Nu måste jag köra fullt här. Helvetes jävlar! Vad fan, folk kommer ju köra ihjäl sig där för fan. Det där är helt jävla livsfarligt. En jävla klump som bara föll ner. Ja, lugn nu. Det där är ju farligt. Fan, om man vrider på däcken lite grann där. Ja, det ska man inte göra. Nej. Det är en dum idé. We're trying to do the movie here, so we need to go a little bit slower. And then when the lap is over we can pit. Yeah. Perfect, thank you. Nu jävlar. Nu är det. Ska du få igen. Ja, gammal ost. Vad ska jag göra då? Ska jag slå ut det spet eller vad ska jag göra? Ja, jag kör utan system nu. Let's go. Let's go! Den svänger bra och trycker man på där så kommer den ut lite fint. Jag går på gas lite senare än vad du gör. Ja, det är dumt. Det är mycket bättre med progressivt och mjukt. Jag går inte på gas liksom i första kvarten av svängen. Utan jag väntar lite. Nej, men det är väl det som är tricket med att köra på banan fort. Att man ska gå på gas så fort som möjligt. När man väl har rakt fram. Ja, men du väntade ju inte till det var rakt fram direkt. Det gjorde jag inte. Nej, det gjorde du inte. Glömde jag det? Du glömde det, ja. Exakt. Den detaljen. Glömde den lilla detaljen. Känner du att den liksom... Ja, den niger och den korvar sig lite. Men det är ändå, på ett ganska mysigt sätt. Kollar vi på den här rutan här nu så ser vi att den kränger nästan ingenting. Alltså väldigt, väldigt liten. Den är extremt stor. Men systemen är helt fantastiska i bilen. De är helt fantastiska. Det är liksom, jag märker att jag överkör lite grann, men bilen tar liksom hand om det. Ja, här
alltså, man kan gå full gas hela vägen upp den här kurvan. Ja, men det gör inte jag. Men man kan det, men den går ju fint. Så den protesterar ingenting mot det. Nej, men frågan är liksom om man ska låta systemen Och här, bara... i kurvan. Och sen den här kurvan, första kurvan, den får man inte ha för mycket hastighet in i. Jag hatar att den där jäveln framför oss aldrig bromsar till. Jag vill hålla i mig. Här är det lugnt. Ja, men jag... Du ser, förtroendegivande chaufför. Ja. Och så, nu tar han sats för... Nu tar han sats för hoppet. Hoppet. Och då gör väl jag också det då. Ja, det var lugnt. Alltså den här skäms, vet du vad? Den här skäms inte för sitt jävla skit på bana. Inte ett smack. Det är så enkelt är det bara. Ja, den känns mycket lägre än vad den är. Ja. Den låter bra. Den låter kärnigt och fint. Nu börjar du få upp lite fart också. Där hade du bra fart. Den här kurvan hade jag för hög fart en gång och säga. Jag kände att man fick nästan ABS-bromsa sig in. Då är det väl det man ska göra om man ska köra på riktigt. Hur känns det, Sebbe? Ja, men det är mycket mjukare områden nu. Ja, ska vi hoppa den här gången då? Eller vad tycker vi? Ja, det tycker vi. Nu vill vi hoppa högt. Långt. Långt högt. Dagens rekord vill vi ha. Det peppar vi dig. Kom igen. Nu vill jag. Sitt inte och klappa på mig när jag... Fullt nu då, fullt! Ja. Åh, herrejävlar! Det är så sjukt! Det känns som att den slog ner på alla fyra. Den landade med bakhjulen först kändes det som. Ja, precis så. Det här gick bra. Vi överlevde, vi lever! We're alive! It would be fun with a camera from the back in the jump. Yes, that would be great. Ja, riktigt fram. Vi har fått jättemycket frågor som vanligt. De får man när man ställer frågor gör man på vårt Instagramkonto eller på Facebook-sida. Jag lägger upp lite bilder på bilarna som vi ska köra. Ja, det är toppen. Och ställer ni frågorna så svarar vi på dem. Nu kör vi. Sport-SUV är som en sportbil anpassad efter terräng. Ja. Är det verkligen vettigt under Mats 71? Jag tror man får se det på något annat sätt än så. Jag gillar ju de här stora SUVarna med stora motorer, men jag gillar ju stora bilar. Stora svulstiga bilar. Det här är din avatarfigur. Ja, och jag tror att man kan liksom inte... Ja, det är jättebra att ha en SUV som går skitfort på bana. Liksom. Det är ju tramsigt. Ja. Men det är ändå så här... Konceptet att en terrängbil som är skitsnabb på bana, ja. Det är inte en motsägelse i sig. Jag håller med. Men det är coolt också. Det är coolt. Alltså, ja, det är coolt men det är konstigt. Det är coolt men konstigt. Men det är ju, jag, till exempel jag är också cool men konstig. Ja, det är jag helt med på. Vilken rekommenderas av XC90, X5, GLE, Cayenne eller Q7 under Oscar F? Ja, men det här är ju kupén vi sitter i nu, så då får man ju säga Q8. Okej, ja, det är Oscar skrev Q7. Ja, Oscar, men Oscar har ställt en knäpp för Oscar, för fan. Du måste tänka lite innan du ställer Oscar frågorna. För fan, Oscar! Oscar vill ha en vanlig familjesuv. Vi glömmer den här. Ja, men en vanlig familjesuv, vilken ska vi ha då? Vilken skulle vi ha då? GLE eller X5 säger jag. Jag gillar GLE, jag gillar X5. De har bättre räckvidd på el, nämligen i laddhybridsversionen. Så att, däremellan skulle jag välja. Ja, jag tänker inte riktigt på det. Vi måste testa dem ordentligt. Jag tycker Porschen ser lite för tam ut i fram. De balla varianterna av Merca och BMW ser faktiskt lite tuffare ut. Däremot den här bakdelen är för jävla cool. På den här. Nu känner jag diket. Macan eller Cayenne under ANS? Cayenne 100%. Jag vill ha Macan el. Jävla mellanklass-suvar är det värsta jag vet. Ja, men jag gillar ju bilar som är kul att köra och de här stora suvarna blir ofta lite tunga. Men den här är ju förstås tung, men ändå ett undantag vad det gäller sportighet. Ja. Behövs en hjälm om man bara ser till köregenskaperna kontra SUVen under MC? Intressant fråga. Om man tänker sig... Om man läser prestanda på papper så blir svaret nej. Exakt. Men om man sitter i bilarna så är det två otroligt skilda saker. Ja. Men på pappret så är det nej. Sak. Ja. Men vi behöver de olika bilarna ändå. Så det är nästan ett... Ja.
Det är väldigt mycket mer vikt i den här bilen. Om man ska man njuta av en bil på en fin kurvväg så vill man komma ner lite grann om man vill ha lite lägre vikt. Ja, vi testar en launch då. Det gör vi. Ja, men den drar på bra. Ja, det är Den drar på bra. Det var inget fel i den accelerationen. Men vad tror du om det? Att man vill ha en bil som ser sportig, som är snabb, men man vill inte köra så sportigt. Alltså köper man en SUV. Nej, men det ligger jättemycket i det. Och det är så här, bara för att man har en snabb bil så betyder inte det att man faktiskt vill ligga och köra som jävla blådår hela tiden. Nej, det går inte. Ofta så är det ju de som inte har de här supersnabba bilarna som ligger och kör som dårar. Ja. Så är det ju faktiskt. Ja, absolut. Så att, nej, man behöver inte köra som. Sen är det kul att veta att man har den där kraften liksom. Ja, man behöver känna urkraften när man trycker på. Ja, men exakt. Så är det. Exakt. Peder, du med din sportiga Camaro och bekväma SUV, du har alltså en Q8. Ja. Hur ser du på sportiga SUVar? För det är ju liksom inte det du har. Jag gillar sportiga SUVar. Därför att jag tycker om alltså jag gillar SUVar och så gillar jag bilar med mycket pulver. Och så därför är egentligen en sportig SUV är egentligen en optimal bil för mig. Du är easy to please. Ja, men jag är ju direkt in i den här målgruppen. Ja. Det är bara att konstatera. Så är det. Ja. Du har du haft Lambon, Urusen? Ja. Den var hård alltså. Den var hård. Ja, och faktum är att det skiljer inte skitmycket i pris. Det gör inte det. Säg att en Urus får från 2,6 ungefär, men då är den ganska hårt kittad alltså. Du har ju fått den här i samma prisläge ungefär. Inte riktigt kanske. Men... nej men exakt, jag menar det. Och då är ju, för mig är valet jätteenkelt. Mellan en Urus och den här. Det är inget snack om den saken. Är det samma bra baksäte i den? Ja, det är det. Det är skitbra. Annan färg. Vad tycker du om den här? Jag tycker nog den vi körde var snyggare. Jag håller med. Du, jag har gjort en konkurrentanalys här. Ja, bra. Vanlig Cayenne. 840 000, 340 hästar. Vad tror du om den? Ja. Ja, det är en fin bil. Ja. Sen så finns den här också med laddhybrid. Den här? Ja, 680 hästar. Ännu starkare. Vad kostar för den 1 910 000. Så det är lite billigare. Lite billigare. Och då går den i alla fall runt 4 mil på Vad fan är det som gör GT:n dyrare då? Den är välutrustad och den har ju superracerbil. Det är ju liksom GT3 på något sätt i SUV-klassen. Så den vanliga Cayenne-turbon som är större och rymligare, komfortablare. Den här är faktiskt, alltså när man åker och kör på den här bilen på vanlig väg, det känns ju som på tå. Man vandrar hela tiden. Även i komfortläget. I sportläget då blir det lite guppig. Så det är ingen komfortbil. Det är det inte. Men den är tyst och fin. Alltså den är inte obekväm alls. Den är fin att åka i. Men en vanlig Cayenne Turbo är 1,5 miljon. 1,5 miljon billigare. Sen går vi vidare till Urusen som du har haft. Börjar på 2,2 ungefär. Ja, det är samma pengar. Ja. Jag vet vilken jag skulle välja. Det tror jag det. Sen har Audi RS Q8, 600 hästar, 1,3 miljoner ungefär. Den framstår som ett jävla fynd. Ja, faktiskt. I ligan. I ligan, ja. Sen har vi X6M, 1,3 också. Alltså det finns mycket jättefina, stora, supersnabba. Alltså, ska jag säga vilken jag skulle ha valt? Gör det. Nu hade jag Urusen har jag haft. Och det är den ballaste, en av de absolut ballaste bilar jag har haft. Om du kör upplevelsen mot den här då? Jag tycker Urusen passar mig bättre. Ja. Jag gillar den. Alltså, men den är mer unik. Ja, men alltså det är samma pengar, mer eller mindre. Jag skulle ha valt den lätt. Men nu så här med eftertanke och om man inte har en obegränsad budget så jag skulle, alla de här så skulle jag välja RSQ8. Alltså det framstår absolut som budgetköpet smartaste. Och den är liksom, det är samma bil som Urusen i grund och botten. Det är skillnader såklart. Men jag skulle fan ha valt RS8. Du är inne på förnuftet här, för det är precis vad jag skulle säga. För det kommer vara billigare service, kommer vara billigare försäkring. Allting kommer vara lite billigare än att ha Porsche. Sen är Porsche lite ballt att ha. Men jag har några issues med den här bilen. Ja. Jag skulle nog ha valt, om man håller sig på Porsche, hade jag nog valt den vanliga Cayennen. Inte för att det är bakgrunkan, men jag stör mig på att man måste ha de här svarta skärmkanterna. Det tycker jag inte ser något poppigt ut. Och det är en jävla bastard alltså. Den går som fan på bana, men ingen kommer köra den på bana. Den är gjord, de har skärmkanter och trösklar och grejer för att köra i terräng, men ingen kommer köra i terräng.
De andra, de här muskelsuvarna, är nästan lite ärligare med att de bara är en muskelsuv. Förstår du vad jag menar? Alltså, det är inte, liksom, man låtsas inte att man är en trackday-bil. Utan det är bara här, jag har jättemycket mos och jag är stor och rymlig och bekväm. Någonstans tycker jag att Porsche har löst problemet som inte fanns. Ja, men typ. De har hittat en egen kategori för att kunna hålla upp den här rekordskylten på Nürburgring. Man beundrar ju alltså, duktiga de är på att göra de här grejerna. Men jag hade valt en vanlig, jag hade inte valt den här specialbanversionen. Det hade jag definitivt inte gjort. Jag hade valt en vanlig Cayenne och en 911 för samma pengar. Jag får ju 2 stycken jättefina bilar. För jag åker hellre en vanlig 911 bana än den här ändå. Nu sätter vi poäng. Okej. Ska jag börja? Börjar du. Jag ger den, det är en bil i min smak. Ja. På många sätt. Det är en fantastisk bil. Jag måste ge den ett högt poäng, den får 8 poäng. Men det kunde vara högre. Om den hade sett kaxigare ut då? Hade fronten sett kaxigare ut, det är 1 poäng direkt. Hade jag sluppit de här skärmkanterna så hade det varit en halv poäng. Och så den är, det är lite sån här små. Röven tycker jag är den snyggaste av allas. Den är fin. Ja, den är ball. Jag tycker om att den ser ut som en 911 väldigt gärna. Den ser slikare ut än vad den är. Alltså den ser kompaktare ut än vad den är. Men och den var ju fantastisk på banan. Alltså den är helt grym att köra. Den känns så lätt på banan. Det tror man inte. X5 känns mycket tyngre. Ja, det är en helt annan bil. Det går inte. Alltså, ska man ha en supersnabb SUV. Och köra på banan med. Ja. That's it. This is it. Då är det ett betyg nu. Förnuftsbetyget blir bara 3,5 för den är för dyr och för konstig. Och, alltså som förnuftsköp, nej det går inte. Det går inte att skriva till att det här är det förnuftiga SUV-valet. Nej, jag får fan hålla med dig där. Tack! Ska vi gå och käka kladdkaka eller någonting? Ja. Måste hålla igång den här. Ja, hej. Hej då!